Välkomna till valupptakt med Lennart. Denna gången är det i Polen. Jag har besökt Auschwitz. Nu är jag på marken i Birkenau, som var det andra stora, gigantiska, enorma koncentrationslägret. Det sägs också att kriget kunde ha stoppat 1943 om inte svenska regeringen, däribland Socialdemokraterna, hade supportat Tyskland med järnmalm för att hålla igång krigsindustrin. Det är inte det enda som Socialdemokraterna har gjort. Det deporterades många ifrån Norge som Tyskland ockuperade, som åkte ner hit till Auschwitz och åkte ner hit till Birkenau och blev mördade. Svenskarna gick Hitlers ärenden under andra världskriget, det vet vi. Tage Erlander började redan 36 med att judarna skulle ha nya pass med ett stort jude i. Så att det gäller att passa på och verkligen sätta sig in i historien. Och vi vet att Socialdemokraterna mätte skallar på människor, tvångssteriliseringen. Så allting som Socialdemokraterna inte vill höra på, det är alltså sanning. Mannen bakom kameran, som är min gode vän Jerry från Polen, han visar en liten bild utav vad som finns här. Ett enormt gigantiskt ställe. Så det är med förskräckelse som man ser det här. Jag får alltså rysningar i hela kroppen. Det har varit ett par intensiva timmar med det som finns borta i Auschwitz. Jag tackar så mycket. Thank you, Jerry, very much for your cooperation with the camera. Ha det gott. Vi ses igen. Hej, hej.